Tja, Birken! Välkommen till labbet. Det är jag som är Björn Falkvik. Jag ska komma upp till er, vad är det, 27-28? Det är så en bra grej man ska ha koll på innan man ger sig ut och åker hela vägen till Jämtland. Så vi tar... nu ska vi se. Kalender. Bear with me here. Det är... ska vi se. 28-29 kommer jag upp till Birka folkhögskola och ni ska få hänga med mig. Jag tänkte, alltså, vad fan, vi jobbar ju med, eller ni ska ju jobba, men, och jag gör, men vi ska jobba med video. Så det här med att skriva en beskrivningstext om sig själv och skicka med en bild, alltså, kom igen. What the fuck, vi gör en film istället. Så jag vill mest att ni ska få en känsla för vem jag är, och eftersom jag ska ha olika grupper upp hos er så tänkte jag att och prata om vad vi ska göra, ja, men det kan ni få lista ut själva, lite utmaning ska jag också. Men jag stod liksom, eller när jag funderade på liksom det här med vilka de här grejerna som vi ska workshoppa och jag ska hålla föreläsningar om, så stod jag liksom så här och tittade in i mitt kameraskåp. Och en gång i tiden hade man en kameraväska. Nu är det liksom så här, fyra. Hur gick det till? Så det var den här liksom att få lite perspektiv. För att det är ironiskt, jag ser mig själv som en tekniker och jag är väldigt tekniskt orienterad. Och jag älskar att sitta och pilla på olika lösningar och prylar och liksom allt det där. Men det är ju faktiskt det här, du måste ha någonting att berätta i din film. Så att, jag började som fotograf. Fast nu har jag blivit mycket, mycket mer liksom så här innehållsorienterad. Och liksom så här, varför gör vi den här filmen? Alltså, vad ska den ha för call to action? Jag funderar jättemycket på det. Och jag kommer trakassera er med tankar och idéer om det också. Så. Och sen... jag är också en fotograf som upptäckt ljud. Hör man inte vad folk säger så skiter man i att titta. Det är en ganska rolig grej. Anyway, 28-29 upp på Birka. Vi ses då. Until then.